Hallå där, här är geometri prov för matte 2C. Vi ska gå igenom uppgifterna här. Börja med uppgift 1. 1A borde det vara, inte 1C. Får ta och fixa till det. Där. Vi ska rita in vinkeln BEC i figuren och ingen motivering krävs. Vinkeln BEC, den går alltså från B till E till C. Så det blir så här då. B till E till C. Så. Därifrån till dit. Så. Här har vi den. Klart. Nästa uppgift som borde heta B då. Hur stor är vinkeln BEC? Så ska vi motivera vår lösning. Ja, då ska vi se. 1B. Då tänker jag rita upp vår pentagon här. Och det sa jag inte här, men det står att det här är en regelbunden femhörning. Alla sidor och alla vinklar är lika stora. That's kind of important. Ska vi se. Vi har A, B, C, D, E. Och vi har vinkeln här. B, E, C. För att göra det här lite lättare så tänker jag rita in en mittpunkt här. Och så gör jag en vinkel här också. Så tänker jag skriva så här. Vinkeln BEC är randvinkel. Till samma cirkelbåge. Som mittpunktsvinkeln, mittpunktsvinkeln, B, ja, kan jag kalla den här M då kanske, BMC, BMC. Om man pluggar i Uppsala så kan man läsa medicin där, det är biomedicinskt centrum, BMC. Men det har ju inte alls hit. Och allt det här bygger då på att det här var... Bygger. Men kan motivera det här med att han satt, allt det här satt i en cirkel här. På det här viset. Om man vill det. Det blir lite kladdig bild, sorry för det. Det här betyder att vinkel BEC, vinkel BMC är lika med 2 gånger vinkeln BEC. Så den här vinkeln här är dubbelt så stor som den. Varför det? Jo, för randvinkelsatsen. Kan vi skriva randvinkelsatsen. Ganska kraftiga pennor här. Det syns tydligt, eller så här, strecken syns tydligt, men tecken och sånt där kan bli lite svårare att läsa. Ber om ursäkt för det. Då har vi så här, hittat något samband som vi kanske kan utnyttja. Frågan är bara, hur stor är vinkeln BMC i så fall? Det vet vi inte. Men, det kan vi visst veta. För att det här är en regelbunden femhörning. Betyder att vinkeln som vi har här är lika stor som vinkeln vi har där. Och där, och där, och där. Eftersom det här är regelbundet så kan vi med 5 stycken sådana här vinklar gå ett helt varv. Tänker jag skriva. Eftersom pentagonen är regelbunden är vinkel BMC lika med vinkel BMA lika med vinkel AME. Är lika med punkt, punkt, punkt. Alla de här är lika. Tillsammans är de här vinklarna 360 grader. De här 5 vinklarna är 360 grader. Sammans är dessa 5 vinklar 360 grader. Vilket då betyder att vinkel B MC
är lika med 360 grader delat med 5. Som blir 72 grader om jag inte har fel. Och det här betyder då i sin tur att vinkel BEC är lika med 72 grader delat med 2. Lika med 36 grader. Där. Svar. Vinkel BEC lika med 36 grader. Så. Det man får, det finns kanske två steg här som man behöver tänka på. Det första är att det här kan använda randvinkelsatsen för att hitta den här, sätta den här vinkeln i samband med den här vinkeln. Sen behöver vi då lista ut att den här vinkeln är en femtedel av ett helt varv. Och det svåra sen då är att skriva ner det här på ett någorlunda tydligt sätt. Hoppas att det här gjorde dig klokare. Vi ses i en annan uppgift. Hej då!